Hos Made in Medelpad möter du 10 stycken företag som delar på butiken. Vi delar inspiration och kreativitet och även arbetsbördan. Man skulle nog kunna säga att vi är ett kooperativ. Det här samarbetet gör ju det möjligt för oss att kunna driva en butik professionellt. Vi har ju en lokal profil med närproducerad design, hantverk och konst. Vi vill skapa långsiktiga affärsmöjligheter och verkligen tjäna pengar på det vi gör. Vi driver det här som en ideell förening med ett avtalsbaserat ägande. Vi har en tydlig arbetsfördelning med de olika arbetsuppgifterna och vi har rak kommunikation och ett delat ekonomiskt ansvar så vi kan dela både framgångar och motgångar. Nu är vi en del av Companion. Välkommen in!